Hej, jag heter Kristina och det här är min kollega Irma. Vi vill önska dig varmt välkommen till den här intensivkursen i svenska som är på A1-nivå. Želimo vam dobrodošlicu na intenzivni kurs švedskog jezika na A1 nivou. Under 10 veckor så kommer du tillsammans med oss att lära dig grunderna i svenska språket. Tokom 10 sedmica sa nama ćete učiti osnove švedskog jezika. Vi bygger upp ett litet ordförråd, vi kommer att studera grammatiken och göra olika meningar som du kan använda dig av i vardagen. Redan efter första gången så kommer du att kunna presentera dig själv och också säga någonting mera. Postepeno ćemo graditi vokabular, učiti gramatiku, tako da ćete moći sastavljati jednostavne rečenice koje ćete koristiti u svakodnevnoj konverzaciji. Već nakon prvog časa moći ćete se predstaviti i pozdraviti na razne načine. Våra studiemetoder de grundar sig på den svenska folkbildningen. Det innebär att vi kommer jobba både med praktiska övningar, men du kommer också att få läsa olika texter i en kursbok och vi kommer också att läsa lite olika tidningar. Naš metod podučavanja baziran je na švedskom metodu podučavanja odraslih, što znači da ćete vi kao polaznici kursa biti dosta aktivni na časovima. Under kursen kommer du att få jobba med olika praktiska övningar. Du kommer att få läsa olika texter i en kursbok och vi kommer också att hitta i lite olika svenska tidningar. Du kommer också att få en liten introduktion till svenska seder och bruk. Radit ćemo razne vježbe, učit ćemo kroz igru, čitat ćemo iz udžbenika, ali i iz raznih časopisa, tako da ćete naučiti dosta i o švedskoj kulturi i njihovim običajima. Vi vill önska dig varmt välkommen till den här kursen och till Akademi 387 och prata svenska i Sarajevo. Srdačnu dobrodošlicu želimo vam u Academy 387 i Prata svenska i Sarajevo.